Letar du efter en snygg och smidig XXL avfallshink? Touchbin är det perfekta valet. Sophinkens extra stora storlek gör den idealisk för stora mängder avfall från hela familjen. Den stora soft touch öppningen öppnas enkelt och tyst med ett lätt tryck. Den stora öppningen gör det lätt att slänga avfall utan att spilla. Locket till touchbin går att ta av, vilket gör det lätt att byta påse. Perfect Fit Brabantia-påsar är färgkodade. Kontrollera färgkoden på insidan av din Brabantia avfallshink för att vara säker på att du alltid har rätt storlek. Använd Brabantias Perfect Fit-påse storlek H med praktiskt knytband för denna touchbin. Touchbin har användbara handtag för att fästa påsarna utom synhåll. Samma handtag kan också användas för att enkelt flytta din touchbin. Plastbottnen skyddar golvet från skador. Touchbin har en kapacitet på 60 liter och en diameter på 40 cm. Med locket stängt är den 71 cm hög och när den är öppen är den 92 cm hög. Touchbin finns i flera olika färger och storlekar. Touchbin är designad för daglig användning och kommer med 10 års Brabantia-garanti och service.